Ja, Andreas heter jag och har fått testa Powerworks batteridrivna gräsklippare här några dagar nu. Väldigt, väldigt glad. Den är ju köpt för att jag tillsammans med mina grannar ska ha en bra maskin som ska kunna hålla. Så därför vill vi satsa på en vettig men också batteridriven. Lite mer miljövänlig. Och så här långt så är vi hur glada som helst för den. Den går riktigt, riktigt bra och batteriet håller fantastiskt bra. Och jag är riktigt nöjd med storleken på den också. Jag var lite orolig för att den skulle kännas för stor och klumpig, men det är den definitivt inte. Jag tycker den går väldigt smidig. Framförallt med möjligheten för självdrivningen också. Gör det så enkelt.